Men allt eftersom 90-talet tickade på så var det någon som till slut trots allt bestämde sig för att det finns två kön. Kvinnor och skitstövlar. Vi har precis sett grottmannen på scen, och vem är grottmannen? Han är en, i den här föreställningen, en karaktär som rör sig från grottmantid till nutid. Han besöker oss idag, kan man säga, och tittar lite på olikheter och likheter. Vad har hänt sen vi bodde i grottor tills idag? Har det hänt någonting sen vi bodde i grottor tills idag? Det är många frågor som man vill ha svar på. En stor fråga i föreställningen är ju, är män skitstövlar? Ja, det är ju en jättecentral fråga här, och det visar sig ju här i den här föreställningen att det är upp till var och en att avgöra huruvida man är skitstövel eller inte då. Eller huruvida frågan är befogad, så jag tror det är ganska individuellt. Då har vi sett två tjejer som träffas på stan. Ja? Vad är det första de säger till andra? Nej men Hägerman, nej men Hägerman, men gud vad fin du är i håret, men gud vilket fint läppstift, åh gud vilket fin blus, men gud vilket fina byxor, åh gud vilket fina skor, åh, kom så går vi och fikar. Komplimanger fram och tillbaka, det är ni vana vid. Vi män, vi är inte vana vid komplimanger. Alltså en kille som möter en killkompis på stan, han skulle aldrig inleda med repliken: tjena Peter. Ta ett varv får jag se. Jävlar vilken läcker häck du får i de jeansen. Bara så här. Ni har precis sett på grottmannen. Har ni fått några nya intryck om hur män och kvinnor reagerar på saker och ting? Det var bara en bekräftelse på hur det är. Var det någonting som var extra slående sådär, tycker du? Nej, det var klockrent rakt igenom. Det var ju helt självklart alltihopa, tycker jag. Det är väl det. Är man skitstövlar? Ja, det beror väl på. Vad sa du för någonting? Det finns ju inga män som är skitstövlar. Väldigt älskvärda, samtliga. Det känns jättebra. Du har aldrig träffat någon som är lite skitstövlar i alla fall. Ja, det är möjligt samt på scen. För det är min son. Och jag tror också att det är det här som gör att vi har så svårt för att gräla med varandra. Det går nästan inte, för vi går inte på samma varv. Nej. Och dessutom så hindras inte kvinnor av logik. Nej. Du som skådespelare då, hur mycket av det här har du tagit ifrån ditt verkliga liv? Eller är det bara liksom en föreställning för dig? Nej, det är det inte, utan vi säger, jag är ju utger mig för att vara den jag är i föreställningen och har plockat in lite av mina egna minnen genom livet då. I mina egna grubblerier då, utifrån originalmanuset, så att den är ganska personlig här och där. Mm. De här frågorna har ju alltid varit aktuella, män, kvinnor och Venus och Mars och allt det här. Är den extra aktuell just nu, tycker du? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte den lämnar extra och mindre extra aktuell, utan frågan är alltid lite aktuell på olika sätt då. Så att pjäsen har ju gått så pass länge, vilket ändå borde tyda på, och i så många länder, att den på något sätt berör fortfarande, och att det finns den här igenkännandet. Va? Trots att det var länge sedan vi bodde i grottor då, så finns den. TVn, ja. Det är ett bra exempel på hur vi människor fungerar. Vi killar, vi gillar fjärrkontrollen, eller hur? Och vet ni varför vi gör det då? Jo, vi jagar med den. Vi dödar tv-kanalen. Jag vill bara fråga, är män skitstövlar? Nej, det tycker jag inte. Fick du bekräftat någonting ikväll? Är vi så här, män och kvinnor? Ja, det ligger nog i det. Det gör det. Några sanningar fick vi. Ja, absolut. Vad tyckte du om kvällen? Klockren. Är vi skitstövlar? Nej, men jag känner igen mig i det han säger. Många punkter. Vad var mest träffande ikväll, tyckte du? Ja, det är svårt att hitta någon punkt som inte var träffande. Det var klockrent. Det var nästan som att man hade gått och grävt lite i huvudet på mig själv. Så att, ja, det var bra. Lärde du någonting om hur kvinnor är egentligen nu ikväll, eller? Ja, men det tycker jag man fick sin tankeställare så där. Det kanske var lite överdrivet då och då, men nej, det var jävligt roligt. Vad skulle du säga är mäns största styrka?
Ja, att man kan göra en sak åt gången kanske. Du ser det som en styrka? Ja, var fokuserad, det är väl bra. Det är som ett hemligt språk. Det finns inte nedskrivet någonstans, men alla killar kan det där språket. Hallå, din jävla sopa till exempel, det betyder du är min vän. Eller om man skulle säga, hallå ditt feta gamla arsle, så betyder det, jag har saknat dig. Men ämnet är universellt. Den funkar lika bra här som den gör i USA där den kommer ifrån från början och så vidare. Eller skrivs den om lite beroende på vilket land man spelar den i? Jag tror att man har en del frihet att tolka den lite som man vill, och det tror jag är nyttigt också för manuset. Jag menar, en amerikansk förlaga, det är ju inte att till exempel alla män och kvinnor har det som en amerikansk man och kvinna har det. Så med en viss modifiering tror jag det är nödvändigt. Men basmanuset ligger ju nästan på stenåldern och inte idag. Va? Vad tror du, funkar en sån här pjäs bättre på mindre orter eller i större orter? Samma sak där. Jag tror den slår till precis överallt faktiskt. Jag tror inte det spelar någon roll. Utan har man bara haft en relation eller har en fundering på hur det är i livet, så funkar det överallt. Och vem har inte haft den tanken? Liksom? Den som är sannare, hon kan inte låsa sig vid en enda sak. Nej. Hon måste lägga märke till allting. Samtidigt. Särskilt färger. Ja. Det var väldigt viktigt att veta vilka frukter och bär som var mogna och giftiga och inte. Samlandet gick ut på att vandra. Söka. Upptäcka. Upptäcka mer. Jämföra. Plocka. Fylla sin korg. Shoppa helt enkelt.